Hur fint ni har det. Tack. Mm, jättefint. Är inte familjen hemma idag? Nej, de dog i en bilolycka för några månader sedan. Oj. Oj, förlåt. Det är verkligen ingen fara. Jag har inte varit beredd att ta tag i det praktiska nu bara. Mjölk? Ja, tack. Då går jag och hämtar det. Vi ger det här 5 minuter, jag pallar inte mer. Alltså, det här är bara för... Jag är en riktigt skön granne.